Välkommen till Nu är det min gral. Jag känner som skit just nu. Och jag är jättefull i luva. Och jag hatar luva. Men jag har luva på mig nu då. Men idag så tänkte jag i alla fall göra en video. När jag sminkar mig på en timme, 10 minuter och 1 minut. Yes, men jag tänkte i alla fall att jag börjar med 1 minut. Sen 10 minuter, sen 1 timme. Så att jag hade fina sminken i slutet. Bara smack på den. För att jag vill ju inte så här gå med 1 minut sminket hela dagen, om ni fattar vad jag menar. Kan jag sätta upp en lite ful bulla, så är det här liksom. Yes, men jag blir lite okej. Ja, men jag tänker i alla fall börja med min 1 minut sminkning. Och jag har satt timer på min dator. Okej, nu kör vi, vänta. 1, vänta, vad ska jag börja med? Ögonbryn kör vi. 1, 2, 3. Okej, alltså jag bara kör naturlig. Och nej, den är inte vässad. Men gud, oh shit alltså. Bronzer. Jag vet inte riktigt vilken ordning jag tar allting i nu. Men jag vet att i alla fall att det är highlighter nu. Och vi tar... Men jag kommer ringa fransar. Skit i det. Mascara. Oj. Och nej, sitt på mig. Concealer. Och så concealer efter mascaran. Jag kan täcka över lite, men... Jag hinner inte det. Snyggt det blev. Men gud, vilken kyrkklocka. Paus. Okej, så här blir det då. Det blev lite mascara där. Och mina ögonbryn. Alltså, de ser bra i kameran, tror jag. Men i verkligheten. Alltså, de blev liksom helt okej. Jag gjorde typ bara ett streck. Jag gjorde typ bara så här. Bara, för den var inte vässad. Så jag måste vässa den innan jag kör 10 minuter den. Så ja, men jag hann inte med fransar. Och sen typ tänkte jag att man tar ju det sist liksom. Och jag vill inte heller förstöra dem med massa lim och sånt shit. Så jag tog det till sist liksom. Och jag hann inte dem heller. Men nu ska jag ta bort detta. Och sen kör vi 10 minuters sminkningen. Så nu har jag tagit bort allting. Och nu kanske jag då kan lägga lite mer tid. För så ska jag vässa min ögonbrynspenna. Så då ska vi sätta igång tiden. Men det kan ju ta... Jag får lite, jag kan ta fram setting spray och primer. Jag kommer inte hinna allt detta, men man kan i alla fall ha ett mål. Okej, då ska jag sätta igång tiden. 1, 2, 3. Sitt på mig så ögonbryn behöver med, för att det känns liksom bäst. Jag hinner inte göra mina ögonbryn så himla noggrant. Gud, alltså det här är så himla ojämnt. Ja, oh, men gud så fint. Då blev vi precis jämna och så. Det ser lite ut som så här. Det ser lite annorlunda ut kanske. Men alltså, varför ska man få stänga? Det har gått typ 1,5 minut. Vi tar concealer. Jag hinner inte karva mina ögon nu. This look like shit, but I don't care. Bronzer. Åh gud vad ojämnt. Alltså det ser rätt bra ut i kameran, men det ska se i verkligheten. Åh herregud. Men gud, nej, min tid. 4 minuter kvar, alltså jag känner mig färdig. Jag ser att det går på en timme. Då behöver jag inte stressa så mycket som jag gjorde nu. Gud vad fint! Men vad ska jag lösa det på? Alltså, 2 minuter, jag hinner inte det på 2 minuter. Jag tänkte inte på det innan. Men jag får inte ens ut det här limmet. Alltså. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Hur långt är det kvar? Hallå? Datorn? Den har dött. Jag hoppas inte jag fuskade för mycket. Men... Det här är i alla fall min 10 minuters sminkning. Och förlåt om det blev lite längre, men... I så fall får vi bara ta bort fransarna typ. Okej, så här ser det ut på nära håll. Kolla fransen. Den sitter inte ens fast. Alltså shit, och mina ögonbryn. Kolla
Kolla det här. Oh shit. Och min bronzer. Klump. Jag highlightar hela här. Och hela pannan. Och min ögonskugga sitter här. Fult. Yes. Jag ska ta av mitt smink nu. Och sen ska vi ta en timmes sminkningen. Det är jag lite mer tankar på. Så nu har jag tagit bort mitt smink. Och så ska jag göra den här en timmes sminkningen nu då. Och denna behöver jag då. Eller jag kan ju ta det lugnt. Och visa vad jag använder och sånt. Så jag tänker då sätta den på en timme. 1, 2, 3. Så. Okej, det första jag alltid gör då när jag sminkar mig. Det är ju då ögonbryn. Och då, just, så jag brukar ju inte använda på mig. Jag brukar använda den här H&M-pennan. Så om ni har tittat på min andra video så säger jag bara, åh, vilka fina ögonbryn. Då är det H&M-pennan. Och den är färgen blond. Men jag vill inte ens slut på den nu. Så jag använder en pomade från Makeup Revolution. I färgen medium brown eller något sånt. Och sen en vanlig sån här pensel bara. Och jag fyller ju bara i mina ögonbryn. Eller jag gör ju då en form på dem. Alltså så att förlänger här lite och sånt. Inget speciellt bara. Okej, jag kommer ta bort detta nu. Jag hoppas jag hinner med tiden ändå. För att jag vill inte ta den här mörka ögonbrynsgrejen nu om jag ska det hela dagen. Så jag tar faktiskt bort det och sen så gör jag med min ögonbrynspenna istället. För att så här carva ögonbryn kommer jag använda en palett från Teknik. Och den där tänker jag använda då. Så jag fixade bara till mitt ögonbryn lite för att jag tyckte inte det blev så bra. Men nu är det väl helt okej. Och nu, alltså alltid när jag har sminkat en grej så lägger jag alltid undan det liksom. För att det ska bli så här nice. Så jag lägger undan ögonbrynen här borta. Men jag tar lite concealer under ögonen också. Jag gör det med fingret. Eller jag lägger dit det med fingret så att man håller ut det liksom. Med en beauty blender sen. Och just det, jag tog ju lösögonfransar på mig på de andra. Men alltså jag vet inte om jag kommer ta det på denna. Jag kommer antagligen ta det, men jag kommer säkert ta av mig dem sen. För att jag ska antagligen vara med kompisar idag och då vill jag inte vara så himla såhär festlig. Inte festlig kanske, men alltså det känns lite konstigt att bara komma i västra fransarna bara. Om du fattar vad jag menar. Nu tar jag lite primer där jag inte har lagt concealer typ. För att jag glömde ju då. Så nu ska jag då ta lite puder. Jag hatar egentligen puder, men vi tar det ändå för att det ska vara lite fint. Så, puder klart. Då lägger vi det här borta. Så fint. Den kan vi också lägga bort. Och den också. Och det. Nu kan vi ta lite brons då, va? Vi tar highlighter. Det kan vi göra. Då tar jag en palett här från Teknik. Och just det, den brons jag använder är här från Revolution. Ja, den använder jag. Kul. Och sen denna är från Teknik. Och jag tar då den här highlighten i den här paletten. Nu kan jag bara köra bort pudret här, för jag brukar inte ha det här så himla länge.
Jag brukar bara borsta bort det efter en stund. Då tar vi fransar här. Dessa är från Eye Candy, de ser ut så här liksom. Lim. Och limmet ingick i fransarna då, så det är också vanligt sättet. Jag är upp, alltså jag orkar inte sätta fast lösögon för fransar. Kommer ändå ta bort dem direkt efter videon. Alltså ska jag då sätta fast dem liksom. Och jag är sämst på att sätta fast dem, så det kommer att bli dåligt. Jag böjer mina fransar nu i alla fall. Och sen så tar jag mascara. Det är typ 28 minuter på nu, så kommer bli klar väldigt mycket tidigare. Så nu har jag böjt mina fransar och jag ska ta mascara här från NYX. Det är så här Worth the Hype mascara. Min röst är stöd. Så nu känner jag mig faktiskt färdig och det är 25 minuter och 42 sekunder kvar och jag är klar liksom. Men jag känner att det finns ingen mening att bara sitta och smacka på mer, för att jag har ingenting mer jag vill liksom ha på. Förutom då fransar, men jag är sämst på att sätta på fransar, så det kommer inte gå så himla bra. Men så här blir vi i alla fall alltså 45 minuter sminket. 35 minuter sminket kan man säga då. Ja. En timme sminket säger vi. Och det ser ut så här. Ögonbrynen blev helt okej. Fransar. Eller fransar, det är mina egna fransar. Bronzer. Och bronzer. Yes! Jag hoppas i alla fall ni får inte glömma. Gilla, kommentera, prenumerera. Och alltså prenumerera, det är viktigt. Väldigt viktigt. Alltså gör det bara. Och om ni inte så här, om ni har någon video det ni vill att jag ska göra, kommentera den här nere också, för att då kan jag lägga upp fler videos liksom. Bara säg video, så kanske jag gör den. Inte nagelvideo, jag har inga. Gäller nu det är slut, så jag kan inte göra nagelvideos tyvärr. Men de andra kanske jag ska göra. Så kommentera gärna i så fall om ni har idéer då. Så ses vi i nästa video. Puss och kram, hejdå.